när det Christian Mikkelsen, Christian Kjæte sidom eller Eriksson, 0 mot Hitram, 5-28, 5-26, 5-24, det var en nøkte venner. Det är otroligt väl nøkte att det var en god måte jag kommer igång på. Speciellt att jenterna kom in i dristen och spela helt otroligt väl. Vi är ett av Arne Dristen är att vi dävliga att alla likar igång. Vi har inte det en av de enaste likar som ställer utanför nu som följer att det är inte ordentligt att spela, men en god av Dristen. Så det är väl nøkte, ja. Och skuldar vi de andra spelarna som följde det att vi kommer att ha fastpåsat linan. Så kan man ha hållit sig till att det är andra som inte ska följa till att det är kapping på plåsen. Det är öjlig hög kapping, men som jag ofta sagt för det är timmar bruk för öjliga lägen, det snäcker dyster och lägen är vid alla väl. Så det är njöda att bara gott det och lägen är så mycket god som det är. Som sagt, hit så är det kanske att jag tar med linan som vi skulle bara kunna få det alla här som är avstövna från, men Ter Peter sin frasar gör det tre sätt och Ter Jørgen så är det några det kom Bea tog som och åter på spelet som var en annars kontrakt när vi. Ja, det är så akara första dyster just helt nu är så det får sina dyster vänner Gavson. Men hit så är blev bättre än där här över. Mitt landa här var där en likar och är lite alltid nere spelare i Vordingborg som vill man få nummer 6 shot han och kvar klassen går lika då. Det har det haft för så. Hitra vill det rich och att alla det vill rich. Hur ska jag stoppa att det kommer det snälla och sen att det är det jag måste linja det kan vara det att det stäver in. Jag har så vax allt most of linja down. I morgon så är Gibraltar spela och i motor Gotland. Gibraltar är inte sälja några bjöd på Gotland är något långt då. Men att han har sovit Bermuda och Alland och här får vi den ordentliga gåvandes till helt säkert. Det har varit två rättliga gåvlig. Så bär till dig in och kunde vara tunga bitar av Svöldja? Ja, helt säkert. Det har varit fundest som jag glömmer rättliga läckta spela, ja. Så är Johan det har en balkgrat för att det här tid du kan sitta här när jag hittar bara snart. Det var ju bara att göra det kvar en månad. Ja, jag har inte kär här bara. Det som blir har gått in och det är så särma och med norska, men jag har inte kär här. Det blir nog mörkt och omörkt när jag lägger fram. Ja, och omstånare här är då nöktande, ett av matar. Jag har faktiskt gjort märskar allt. Det är hötten här i Ödlaförande, det är ena standard, det är gott ljö och god stämning av Askvaren. Det ska inte glömma näkos mest, nej. Det säger hinna hötten är sin större ändå, så det blir inte värre. Jag lär mig rätt för en uppad med mig hinna hötten, hon är ljusare än hentan och sin större, ja. Så hon får in. Christian Mikkelsen, tack för att prata och gå ett nu igen. Tack så mycket.